Ja. Gällande Doris så måste jag faktiskt säga att ja, jag är gravt besviken på henne. Jag har suttit här i mitt latex underställ insmord i rapsolja och väntat nu alltså från klockan 10 på förmiddagen. Det har varit rätt varmt idag. Så jag blev lite väl insmord, om man säger så. Kladdig, svettig och flugor har det varit här. Jag hade tänkt gå och duscha, men det gjorde jag inte. Jag smittade av mig på lakanen helt enkelt. Jag vilade ett tag. Hon kom aldrig. Så jag ringde åt henne och bad henne dra åt helvete. Och hon sa hon hade en ny pojkvän. Doris. Vad ska jag göra? Inte för att jag älskade henne. Nej. Det gjorde jag inte. Men nu är det så att Leif GW kommer hit på en stund och ska ha lite grillstationer. Så jag har varit på BOV, trodde jag. Men det var Ica här nere. Jag hade gått fel. Och köpte korv. Stångkorv, långkorv, korta korvar och varma korvar. Samt lite rökt fläsk. Sen var jag hos Doris och efter hon hade då berättat det här med vansinnet och hämtade en motorsåg som jag hade glömt där. Och då passade jag på att mörda hennes pojkvän. Jag hade en skyffel i bilen så jag slog ihjäl honom. Sen kastade jag ut honom i vattnet. Med nog blysänken och antagligen så blir inte mycket kvar av honom. Det är ju ålar där nu. Kanske man kan grilla ål sen. Jag vet inte. Nå, i alla fall, jag hör väl av mig. Tycker jag. Ja. Ha det bra. Och du, kör försiktigt.